riktigt in i kameran. Oh yeah. Fel håll, Gabby. Släng i den. Bild. Var dig själv. Vad går du i? Logistiklinjen. Ge tumme upp och sånt till när han fattar att det är bra. Kolla mig, det är din dag liksom. Jag är bara här i bakgrunden och känner bara yeah. Yeah. Oj, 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 oj. Hallå, sexy. Där var skjuten och bajsat på mig. Nu kommer de igen. Mammorna. Om du går på bebisarna. Jag vet. Eller Valda Sander där är lite bättre. Bra profilbild. Jo. Så blek som jag är. Du är inte blek, du är... Men jag gillar inte profilbilder. Eller så här. Det är din superkraft. Stäng på bild. Alltså det var sjukt kul. Okej, okay, Buma kramar av koppen. Anton kramar Buma. Det blir värre. Så har du fet henne i magen. Var det allt? Nej, ner till midjan. Kör hårt. Oj. Ja. Ja, vem är Ida? Ja. Och så titta bak. Så still. Och där har vi dig. Där har vi dig. Gör vad ni vill. Vad vill ni göra? Det ser ut som en bild. Vad sa du? Det ser ut som en bild på mig! Ja, byxor! Ha ha ha!
Tar ni drönaren? Nej, ingen bild. Det är riktigt snygg, jag får bara... Kom Oskar nu. Vad sa du? Jag hörde att Oskar kommer redan först. Ja. Till en sjö och badade med sattling och klick. Med på kort. Nej, det är så ansträngt. Ja, men nästan. Är det här livet, tror jag? Oj, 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 oj! Där! Oj! Där! Flexar! Nu ser jag på... Oj, nu ser jag, missade det! Wow! Här! Oj, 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 oj. Vill du ha med mer? Nej, vänta, vänta! Gärna igen. Wolf. Ett, två, tre. Precis där vi var. Där är det. Förlåt, nej, precis vid båten där. Precis vid båten. Det är under båten. Precis.
Jag satt och tänkte. Ja, den är sexa. Ser någon som är så stark. Ja! Åh, här ska vi se. Där typ. Igår. Jag vet inte. Nej, du sa det ju precis. Det går inte att rädda den nu. Bild till CV:t, Milla. Vi delar. Dina ögon matchar verkligen tröjan och t-shirten. Här har vi skärmen. Ja. Nu. Kolla i kameran. Men låtsas som den inte är där. Allihopa, ni får ju synas också. Jo, inte gå åt varsitt håll. Jag ska hoppa in i bilden då. Hallå, är ni seriösa? Vad är det här? Krika på Olle och Ville. Olle, vänta dig. Ja, kom ner. 1, 2, 3. Vad gör de? De har ingen känsla på. Men det är roligt. Ja, du behöver tycka det är jobbigt. Du är väldigt fin, så heter det. Och du var här. Kom här. God morgon, Ola. Ja, du är bättre än ni. Kan ni inte komma lite närmare varandra? Posa hit då. Det här hade jag, vad gör jag? Här klipper man in lite fin musik i allting. Vänta, vi bara kollar ut. Nej, här. Ja. Är det gott att kolla? Väldigt gott, men kolla så det går. Det kan jag tänka mig. Oj, oj, men det är ju helt fel gul. I själen. Är det därför det var verkligen? Vad hemskt. Nej. Har du börjat posa med folk ännu då? Nej. Gör det med. Men du är jättefin när du är blöt. 1, 2, 3. Men du tittar ju jättesnabbt bort. Yeah, lyssnar du på musik? Snygging. Bara lite TikTok. Ja, lite bara TikTok. De bad mig att sätta på det. Ah. Oj, oj, oj. Du kan göra som vi kan skicka det till han som skrev till dig på Facebook. Uff. Ja, Viktor. Viktor, ja. Så heter han. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Oj! Ja. Du såg verkligen ut som din mamma i videon igår en gång. Ja, det här ser grymt bra ut. Där ja. Ja. Uff, gott med Dumle. Vad ska jag göra med? Vad står det och ser asnygg ut? Kul att ha med dig, ni bros. Bästa vänner. Kolla. Oh, ja. Nej, kör den mot varandra. Krama varandra.